Hej, jag tänkte att det här kommer bli den första videon i min serie om livet som juriststudent. Eller på engelska skulle man kunna säga life as a law student. Just i den här videon så vill jag be om ursäkt för att objektivet hela tiden omfokuserar, vilket kanske stör. Men försök ha överseende med det och hoppas du tycker att det här är en rolig video. Och kom gärna med förslag på vad du vill veta om vardagen för någon som pluggar juridik. Hej! Idag har jag varit på juristdagarna som är en arbetsmarknadsmässa för jurister. Man kan säga att man blir överöst med goodiebags och samtal med framtida arbetsgivare. Jag tänkte att jag därför skulle göra typ en haul på det som jag har fått med mig idag. Jag har faktiskt lagt ihop det mest för att jag skulle ta med det hem och då funkar det liksom inte att bära på 20 kassar. Ett vitt paraply. Och så typ allt det från advokatbyråer. Fin väska. Tygkassarna har ju saker i när man får dem. En kopp som det står W på, vilket är perfekt eftersom mitt efternamn börjar på W. Grej för att ha telefonen i. Skoputs. En Eco Bamboo Fiber Cup. Väldigt biodegradable. Vattenflaska, det här var nog den coolaste vattenflaskan tror jag. Den är liksom en platt vattenflaska. Sadelskydd för cykel. En liten vattenflaska. Det här var också nice. Termos. Pennskriv, mässans första översynningspenna. De här är guld värda, de vill vi se mer av. Flikar och post-its och vattenflaska. Ooh! Små flikar och en översynningspenna. Det här. White lines. Sen får man såklart en massa information om de här företagen och myndigheterna. Jag ska sitta och läsa mer tid. Det var bara påsar. En vattenflaska. En massa block. Det är som en inbunden bok. Block. Matlåda. Och en massa godisar här också. Flikar. Man kan aldrig få för många flikar. En liten polisreflex. En skatteverksreflex. Hörlurar. Översynningspennor. Kryggkvarn med havssalt och chiliflex. En tepåse. Post-its. Tuggummi. Godis. Och det här hade något e-ämne som jag inte äter. Det här var också en av höjdpunkterna. Det är liksom flera översynningspennor. En humble brush. Gul översynningspenna. Min favorit. Översynningspennor och det är bläckpennor. Fler översynningspennor. Läppgrej. Det var allt. Freja och jag tackar för att du tittade. Och det är tydligen dags att gå och lägga sig. Så att, tack så mycket för att du kollade. Jag hoppas du tyckte att det här var roligt att se vad juriststudenter får när de går på mässa. Så gott eller god morgon eller vad det nu är när du kollar på den här videon. Hejdå!